Tack så mycket. Take the stage. Ja, och va, ja, det var ju lite så. Så kan man också uppfattas. Ja, vad spännande att få vara här. Jätteroligt. Och jag önskar att jag hade kunnat lyssna på keynoten som ni alla kommer ifrån. För att jag är ju ett sånt fan av Raspberry Pi. Och vill ju nästan förmedla till. Men nu har ni just fått er en dos av vad det kan göra för människor. Så. Jag är här för att prata lite om skola och lärande och samhälle. Och då måste jag innan jag gör det fråga. Hur många av er jobbar som lärare och i skolan på olika sätt? Ja, hur många av er som gör det tycker att det är lite jobbigt att det än en gång står någon på scen som inte kommer från skolan och ska tycka till om skolan? För det tycker jag är lite läskigt. Sådär. Så det fick mig att reflektera lite över men vad vill jag bidra med då, inom ett sådant område? Och jag tror att min utgångspunkt igen får vara det här att jag hade en lite, har jag insett i efterhand, annorlunda uppväxt så tillvida att jag växte upp i ett sammanhang som är lite mer så som världen är nu. Väldigt full av teknik. Otroligt mycket teknik. Inklusive elektronik. Det som vi nu kan titta på i form av Raspberry Pi. Också väldigt mycket samtal hemma omkring samhälle. Och hur det borde vara och funka. Och så sen ett ganska stort fokus på vad man kunde göra med det här. Att liksom skapa grejer. Och den bakgrunden är jag idag väldigt tacksam för. Bland annat för att den gjorde att jag, som absolut inte var ensam om det, men jag fick vara en av de personerna som vid en speciell tidpunkt insåg saker och förstod mer om samhällets utveckling än en professor i nationalekonomi. Och inte vilken professor som helst, utan en som har fått Nobelpris, Paul Krugman. För han sa år 2000 så här om internet. Internets tillväxt kommer att sakta ner dramatiskt när det blir uppenbart att människor har ju ingenting att säga varandra. Kanske säger mer om Paul Krugmans syn på katter än om hans insikter om mänsklig kommunikation. Omkring 2005 kommer det bli uppenbart att internets inverkan på ekonomi inte har blivit större än faxmaskinernas. Aj. Han fick Nobelpris 2008 i ekonomi. Det känns också lite så här. För så var det ju inte. För jag tror att ni och många av oss, när vi fick de här första erfarenheterna av internet så förstod man ju att det här är ju faktiskt en revolution i mänsklighetens historia. För att det är en kommunikationsrevolution. När vi lärde oss att skriva så har man i efterhand konstaterat att det var då vi också lärde oss att börja tänka abstrakt. Det var liksom själva grunden för vetenskaplig metodik och alla framsteg vi har sett sedan dess. När vi lärde oss att trycka, massproducera det skrivna ordet, den här kunskapen vi hade samlat, då kunde vi sprida den så otroligt mycket snabbare och så otroligt mycket längre så att vi omdanade hela samhället i grunden. Och det var ju grundförutsättningen för att vi ens har något som kallas för utbildningsväsende och skola. Och det tror jag att ni känner till. Och det internet egentligen är, det är ju då möjligheten att göra allt det här. Fortsätta att bygga på det mänskliga vetandet. Och få tillgång till det alla andra har gjort med ljusets hastighet när som helst och var som helst. Och dessutom kunna sträcka ut en hand, eller vad säga, nå andra människor som vi behöver samarbeta med och samarbeta också när som helst, var som helst, med ljusets hastighet över hela jorden på ett, helt, på ett sätt som aldrig hänt förut. Så det betyder ju att det inte är att överdriva att säga så här, att digitalt är inte en avdelning i verksamheten där du jobbar. Digitalt är inte en bransch som samlar människor på konferenser som den här. Digitalt är en dimension. En ny dimension. Vi hade tidigare tid och rum. Och nu har mänskligheten tid och rum och digitalt. Och den dimensionen påverkar allting. Alla individers liv. Alla sammanhang där vi interagerar med varandra. Alla sammanhang där vi organiserar oss på något sätt. Alla saker som vi använder håller på att få en relevant digital dimension. Alla fysiska platser vi finns på är på väg att få en relevant digital dimension som kommer att anpassa sig efter vilka vi är, vad vi vill, vad vi behöver, vad som borde lämpligt just nu. Och det händer just nu med oss som lever här idag. Och det påverkar såklart ännu fler saker. Jag skulle vilja ta en reflektion som jag gjorde häromdagen. Det här är mina två killar. Vi skulle kunna kalla dem för Twisted Brothers. För det var de här. Minstingen här. Jag försökte få honom att känna sig lite lyckligt lottad häromdagen. När jag bestämde att han inte skulle få titta mer på Netflix på tvn som han ville.
genom att upplysa honom att när mamma var liten, då kunde man inte göra så här, utan då när man kom hem från skolan och, eller dagis och ville titta på tv, så kunde man bara göra en liten, liten stund. För sen tog det slut. Det tog slut, barnprogram på tv. Och då tittade han på mig och så sa han sig måttligt impad ut och så bara, men varför tittar du inte då på iPaden? Och det krävde ju sin egen lilla story, vilket säger något om barns tidsperspektiv. Hans storebror sa en gång till mig så här, mamma, förr i tiden då fanns det inga bilar, då fanns det dinosaurier. Men bara, det är ju också helt korrekt. Alltså, deras uppfattning om tiden och historien, den, jag ser den så att det verkar vara lite så här. Det finns den stora bulken som ligger långt bort, som så här, förra sommaren när vi badade med farfar i Kroatien och det var mysigt. Och sen finns något ännu mer abstrakt längre bort som vi pratade en hel del om, när jag var babys. Alltså, de var babysar. Och sen finns det förr i tiden. De vet att det var något som hette Big Bang som startade allt. Det fanns dinosaurier och mamma fick inte titta så mycket på tv. Alltså, jag är så tacksam över att det finns ett utbildningsväsende som, ska vi säga så här, skrynklar ut de här veckan, drar ut det där. Så att så här, mammas barndom kanske kommer lite längre bort från dinosaurierna, lite närmare nutiden. Men det som jag funderar på, det är i vilken utsträckning vi förstår hur mycket den här digitala dimensionen påverkar framtiden och vår uppfattning om framtiden och hur vi ser den, som kan skratta lite åt barnens sätt att uppleva historien. Därför att jag är övertygad om att om vi med tid menar det här relativa begreppet som är att vi observerar förändring, så går tiden snabbare nu, de facto. Och den gör det därför att det händer mer nu och det rör på sig snabbare i form av allt möjligt. Jag ska bara ta några exempel. Det här är väldigt drivet av den tekniska utvecklingen trots allt. Här är en kille som heter José. Han har haft otur i livet i bemärkelsen att han föddes med en hand för lite. Det gör att han behöver ha proteser. Till vardags så har han en handprotes som kostar 275 000 och är ruskigt avancerad. Den har säkert kostat en hel del pengar att utveckla och tagit ganska lång tid att producera. På den här, att komma fram till, på den här bilden så har han på sig en annan handprotes. En som kostar 300 kronor. Och som är gjord av 3D-utskrivna delar. Och han säger att han föredrar den. Därför att den har mer vardagsfunktioner. Och när den går sönder så kan han fixa den själv. Han är inte beroende av ett företags leveranstider. Han kan vara mer självständig. Det riktigt intressanta med det här är att en av de första personerna att göra en sån här 3D-utskriven robothand, det var en tonåring som inte har gått ut grundskolan, som har lärt sig allt han behöver kunna för att göra den här handen på internet. Vad betyder det att vi lever i en tid där vi till exempel har lagar som immaterialrätt som är riggade för en tillvaro där det är så här? För att kunna ta fram en sån här hand så måste du investera i många år av mänskligt vetande, forskning, utveckling och så vidare. Och sen behöver du få ett patent så att du kan äga rätten och producera det. Så att du ska kunna ta 275 000 spänn per protes. När en kille som inte har gått skolan typ 18 månader senare kan göra en motsvarande produkt som användarna föredrar. Som kostar 300 spänn att producera utan att egentligen ha snott dina patent. Vad säger det om hastigheten i världen som vi lever i nu? Jag ska ta ett exempel som jag faktiskt tror att ni känner igen, men också för att reflektera över det här med utvecklingshastighet. Det var 2004 som DARPA i USA sa, nu kör vi en innovationstävling, you guys. Hitta på en självkörande bil. Det tog bara 8 år för Google att faktiskt ha den självkörande bilen framme i sån skick så att den fick lov att köra själv på gatorna i Nevada. Och Volvo här hos oss säger att det ska rulla ett par hundra självkörande bilar på gatorna i Göteborg år 2017. Det är 2015 om några dagar. Vad betyder det när vi fattar beslut? Jag är en sån person som har varit, låt oss tänka infrastruktur. Jag har varit tunnelbanekramare så länge jag kan minnas. Jag tycker att det är det enda civiliserade sättet att ta sig fram i en lite större stad. Så när vi fick veta att det skulle grävas tunnel till Nacka så tyckte jag det var fantastiskt. Nu är det så här att om vi tittar på självkörande bilar och tempo, just det. Det här är också en tonåring. Googles bil kostar 500 000 att göra. Den här killen tar fram en självkörande bil som kostar 27 000 att producera. Som i 47 av 50 simuleringar klarar sig prickfritt. Han har inte heller gått ut skolan. Han har också lärt sig det mesta han behöver på internet. Inte ens Google är fri från den här hastigheten. Och den hastigheten gör att fler och fler analytiker som säger hur det ska gå, de ritar hockeyklubbor när de ska förklara för oss vad som håller på att hända. Och så säger de då i exemplet självkörande bilar,
År 2026 så kommer vi att kunna ha 100% i en perfekt värld då. Men i alla fall, rent teoretiskt är det möjligt. 100% självkörande bilar på gatorna. Det är om 12 år. Den där tunneln vi just har beslutat att vi ska gräva till Nacka, den är enda tunneln, kommer att ta 11 år att gräva. För tunnelbyggen blir ju alltid färdiga i tid, det vet vi. Så ett år innan detta ultimata stadium kommer vi kunna ha tunnelbana till Nacka. Hur fattar vi våra beslut? Det som då händer är att det stannar inte här. Nu har DARPA, bara fått ta tillbaka det exemplet. De driver på den här utvecklingen. De utlyser en tävling som heter The Robot Challenge som har final nu i sommar. Då de har sagt, nu är målet att bygga en robot som kan rädda människor när vi hamnat under rasade hus. En sån robot behöver kunna klättra på stegar. Den behöver kunna ta sig in i trånga utrymmen. Den behöver kunna laga rör. Den behöver kunna göra en massa saker. Så låter de världen tävla omkring det. Och en del av lagen som tävlar i den tävlingen har också robotar som ställer upp i det som nu finns ett VM för robotar. Varför nämner jag det här? Jo, för att den här utvecklingen kommer att fortsätta att öka i hastighet. Och det betyder att robotar idag, det är inte någonting som påverkar tillverkningsindustrin. Det är någonting som kommer att påverka oss och gatorna vi bor på. Faktum är att det redan finns här en robot som vill rulla på gatorna som du bor på. Den kallas inte för robot, den kallas för Autonomous Data Machine. Den är ungefär lika stor som jag. Den använder infraröd syn, video, sensorer som mäter ljud, fukt, allt möjligt för att bedöma vad det är som pågår. Och så sen så har den algoritmer, predictive policing, som styr den så att den ska vara på rätt plats vid rätt tillfälle och kunna liksom hindra brott som sker. Så. Robotteknik rör på sig väldigt mycket och det hänger också intimt ihop med ett annat forskningsområde eller ett annat område som vi kallar för artificiell intelligens som i sin tur baserar sig på det här med big data. Jag tror att ni har hört talas om IBM Watson. Yes. Vi vet att den vinner över oss i Jeopardy, det som vi inte trodde var möjligt. Det som händer nu är att den har börjat användas ute i vardagen. Jag tar ett exempel. Ser också ett företag som upptäckt att om de använder den här typen av teknik, då kan de börja rekrytera på fakta istället för på fördom. Vad menar jag då? Jo, de vill anställa människor till sina call centers. Det viktiga för att lyckas då är att hitta människor som sköter sitt jobb bra, men också som väljer att stanna på den arbetsplatsen tillräckligt länge för att vara lönsamma helt enkelt. Då är det så att tidigare som man gjort så att man har proffsiga människor på HR-avdelningen som tar in CVs och skannar dem. Till exempel så här, vi vill hitta människor som kan bli bra på att jobba i callcenter. Vi försöker hitta människor som tidigare har jobbat i callcenter. Men det var ju en fördom. Därför att när man tittar på datat så upptäcker man att det finns ingen korrelation mellan tidigare erfarenhet av callcenter och hur bra man är på att jobba i ett callcenter. Ingen alls. Det fanns däremot ganska stark korrelation mellan ett par personliga egenskaper som man kunde testa i personlighetstester som var automatiserade och hur bra man trivdes i det jobbet och hur bra det gick. Man ville också få människor som skulle stanna kvar länge. Så då tittade man på CVs tidigare. Och så såg man så här. Den här personen har bytt jobb många gånger och ofta. Det verkar inte så bra. Vi vill ju inte ha en sån här som hoppar runt. Jag har anställt ganska många. Jag har gjort mig skyldig till den här grejen. Det hade ju inte heller någon som helst korrelation. Mellan hur länge man stannade på arbetsplatsen. Det som faktiskt påverkade betydligt mer. Det var hur nära jobbet man bodde. Och hur kommunikationerna funkade mellan där man bodde och dit man skulle. Så det gjorde att de fick betydligt bättre resultat i rekryteringen när de slutade låta HR vara involverade i urvalet av vilka de skulle träffa utan överlät det helt och hållet till maskiner. Artificiell intelligens håller på att bli så moget så att det verkligen används ute i verksamheterna. Jag vet att en del av er som har lyssnat på Anders tidigare har hört hur det borde eller kunde användas inom vården. Artificiell intelligens har också av en del forskare kallats ett större hot mot mänskligheten än Ebola och klimathotet tillsammans. Och vad menar man då? Jo, då pratar man om att den här typen av saker som vi bygger nu kanske kan gå så långt så att vi själva inte kan kontrollera det längre. Och när vi väl är där så kanske vi inte riktigt kan backa. Och vi kommer inte att veta exakt när vi hamnar där. Så därför så börjar forskarna diskutera hur vi ska liksom se hur långt det har gått och vad vi kan göra åt det. De av er som intresserar er för förra gångens stora finanskris, kommer ihåg att det fanns en hel del diskussioner om
hur algoritmer hade bidragit till det. Men det finns ett mer, vad ska jag säga, en mer närliggande konsekvens som på ett sätt kan ses som ett hot, som egentligen är det jag vill prata mer om. Och det är vad kombinationen av den här utvecklingen inom robotteknik och artificiell intelligens håller på att göra med oss. Det kom en studie i USA i år som sa så här. Eller vi ska börja med den här. Pew Research Institute gjorde en undersökning och frågade 1200 forskare i hela världen. Vad tycker ni om robotteknik och artificiell intelligens? Vad kommer det att betyda för arbetsmarknaden? Alla 1200 var eniga. Vi kommer att se massiva mängder jobb försvinna de närmaste 20 åren. Sen var de lite kluvna om de tyckte att det kommer att sluta väl eller inte. Så det kom en studie som bröt ner det här. Liksom. Okej, men vilka jobb snackar vi om då? Hur kommer det faktiskt att se ut? Och den kom fram till att 47% av alla jobb som finns idag kommer inte att behövas om 20 år. Och då är det inte så att de kommer att försvinna alla om 20 år, utan den, under den resan. 47% av de jobben som finns idag. Stiftelsen för strategisk forskning i Sverige gjorde en motsvarande undersökning på svensk arbetsmarknad och kom fram till att i Sverige så är den siffran 53%. 53% av alla jobb som vi ser idag finns inte om 20 år. Jag tror att ni som jobbar som lärare kan ha hört talas om den. Det min största oro är, alla vi andra har vi insett det. Om du är nyfiken på vad som kommer hända med ditt jobb så kan jag uppmuntra dig att kolla på den här roliga interaktiva kartan. Där kan vi bland annat se att market research analysts ligger lite risigt till. Inte lika risigt som fotomodeller, men kanske nästan. En av de stora bubblorna här nere som verkligen är så här, nästan 100% sannolikhet att försvinna ganska snart, det är de här som jobbar i kassorna. Och för de av er som liksom jag har svurit över självbetjäningsfunktionerna på ICA och Hemköp det sista året så kanske inte kommer som en skräll. Men det är väldigt många arbetstillfällen som försvinner. Mindre tydligt är det för människor att det också gäller läkare. Hon ser ju glad ut, men det kanske är för att det är de där två killarna eller personerna i bakgrunden som ryker. Om ditt yrke är att titta på röntgenplåtar så försvinner det ganska snabbt. Om ditt yrke är att göra first line diagnos som vi hörde tidigare, så kommer också en stor del av ditt jobb att kunna automatiseras och behöva automatiseras för att vi ska klara de utmaningarna vi står inför. Ja, och med det sagt så betyder inte det att jag är teknikfantasten som står här fram och säger att vi kommer inte behöva några läkare. Jag har grym respekt för läkarna. Jag har personliga erfarenheter av avancerad cancervård i min närhet. Och jag vet att de gör ett fantastiskt jobb. Men jag vet också att ingen läkare kan hålla sig uppdaterad med vilken den senaste forskningsrönen och bästa behandlingen är. Ens om de kunde strunta i min speciella DNA-disposition. Därför att det publiceras ju ett vetenskapligt paper var 30:e sekund i den här världen. Det går inte att hålla koll. Ekonomer, ett annat jobb. 50% av alla ekonomjobb skulle kunna automatiseras och byggas bort. Vilka jobb som finns kvar istället? Utvecklare av algoritmer och dataanalytiker är vad man ser just nu. Nöjesjournalister, Fredrik Strage verkar ha förstått. För han har ju konstaterat att vi har ju redan kod som skriver både sport- och nyhetsreferat på en kvalitetsnivå som vi människor inte kan se skillnad på om det var en människa eller en maskin som gjorde det. Så hur länge tar det innan liksom Stragbot har identifierat den vassaste, konstiga, perplexa trenden och analyserat fram grovtexten? Han inte heller behövs. Vilket kanske ytterligare kommer att drivas av den här krisande mediebranschen som har upptäckt att deras annonsaffär faktiskt inte funkar längre. Och de nu gör massiva investeringar för att se till att 50% av alla annonsförsäljarjobb i Sverige inte ska finnas om 1,5 år från nu. Ni börjar fatta vad jag är ute efter att säga. MIT-forskarna Brynolfsson och McAfee som skriver boken Race Against the Machine, de pratar om det här 2012. Att det är ett faktum att vi människor idag befinner oss i en situation där vi på bred skala konkurrerar med maskiner som hela tiden blir snabbare och snabbare, billigare och billigare, bättre och bättre. Och det helt enkelt börjar bli lite tufft för oss att hålla, liksom ligga steget före. Till och med så att ekonomen Cervenka här i Sverige, nu vet han som skriver på Svenska Dagbladet, han fällde en reflekterande kommentar för ett tag sedan när han sa så här: ja, det kanske är så att även om vi inte har pratat om det hittills, så kan det vara så att den här ekonomiska utvecklingen vi ser just nu,
där det finns liksom tillväxt men inte skapas jobb. Den kanske i själva verket handlar om vad den här digitala utvecklingen håller på att göra. Så då kommer vi till den här frågan som är kaffeforskarna. Jag anar att ni kanske säger. Jag är ingen feelgood tjej idag, jag brukar vara det. Idag är jag faktiskt inte det. De pratar om, ska vi vara optimister eller pessimister? Och då drar de intressanta paralleller, tycker jag, till vad som hände första industrialiseringsvågen. Ni vet, när vi började ersätta alla de som jobbar i textilfabrikerna med maskiner. Ja, men en sak som vi vet hände, det var att många människor blev väldigt upprörda, förbannade. De ville ju förstöra maskinerna. De tyckte att det här var jättedåligt för att de blev av med sina jobb. Och det var ju begripligt på ett sätt. Men det andra som hände, och som fortsatte att hända väldigt länge faktiskt, det var att även om mängden jobb för att producera textil dök och dök och dök, så var efterfrågan på allt vi kunde göra med textil, den bara steg och steg och steg. Så att den totala mängden jobb som fanns där omkring hela den här textilindustrin, den ökade i flera hundra år. Den ökade fram tills alldeles, alldeles nyss. Då vi nådde den punkten då vi inte vill ha så mycket textil längre. Och ja, effektiviseringen, den fortsätter ju. Så nu börjar det vika. Och det är det här som är anledningen till att innovation är ett sånt buzzword. Det här är ju anledningen till att man säger så här, vad är det vi kan göra som inte maskiner kan? Vad är det som är det här unikt mänskliga som vi kommer att kunna bidra till? Så det är ju inte för att innovation är så hypat och coolt och det finns en massa tech-ivrare som pratar om det. Det är för att det är det som är analysen. Det är det här vi behöver. Det är det här vi kommer att kunna liksom tillföra. Och då är ju frågan så här, vad betyder det för lärande? Och då kan man tänka så här, ja, det ena är ju att det är klart att det betyder att skolan måste förändras därför att samhället förändras. Det är väl den ena saken. Det börjar vara kanske ganska bråttom. Siffrorna i USA just nu är att av de som har en universitetsexamen från år 2006 och framåt så har 50% inte ett jobb inom det de är utbildade till. 50% av alla som har gått ut ett amerikanskt universitet efter 2006 för antingen jobba med någonting som de är överkvalificerade för, som inte var det de ville, eller så är de arbetslösa. Så ser det ut idag, 2014. Varför? När man ställer den frågan till företagsledarna så är svaret för att de inte kan det de behöver kunna. Så vad behöver man kunna då? Det här är inte den diskussionen som jag tycker man brukar ha i vanliga kretsar om man pratar om vad skolan behöver. Men jag tror att det är en diskussion som man har ganska ofta om man faktiskt verkar i skolan. Det finns någonting som vi behöver, som man i samlingsnamn brukar kalla för 21st century skills. Det här att vi behöver kunna tänka kritiskt och kreativt. Och med det så menar man framförallt något som jag inte tror att jag, men jag levde ju i en annan skolvärld, någonsin fick göra. Nämligen fokusera på att bli bra på att ställa frågor i första hand. Bra på att lära in svar i typ andra eller tredje hand. För svaren går att hitta om du kan ställa rätt fråga. Bra på att samarbeta med andra. Därför att all innovation är teamarbete. Innovation är aldrig en enmansshow. Och en reflektion då är så här. Är det teamarbetsförmåga som vi mäter och sätter incitament på? Eller är det individuella prestationer fortfarande? Och det som vi också behöver är kommunikation. Och kommunikation på så många plan. Inte bara att kunna framför eller skriva så att någon förstår, utan kommunikation med människor som kommer från helt olika bakgrunder med helt andra kompetenser. Det är jätteviktigt att kunna göra sig och sitt perspektiv förstått med människor som inte alls liknar en själv längre. Därför att det är så innovation går till. Och så ska jag fortsätta. Om vi löser det så är det, för då hoppas jag att några av er känner så här, check, jag håller med om det, så att några nickar så här, så kommer det att vara. Samtidigt så ser vi att det också är så här. Så här säger Thomas Friedman på New York Times i ett filmklipp som jag tänkte dela på Twitter sen. Ja, säger han så här. Kritiskt tänkande och problemlösning. Dot, dot, dot. Det är det som är det självklara. Det är det som krävs för att du överhuvudtaget ska få komma på intervju. Men det som ett företag egentligen efterfrågar, egentligen vill ha, det är människor med förmåga att
innovera sig själv. Återuppfinna sitt eget arbetssätt. Inte bara hur man jobbar utan också vad man överhuvudtaget producerar. Den förmågan är den som vi behöver. Människor som har en egen inre drivkraft att återuppfinna sina metoder och sina saker hela tiden. Och det betyder att vi måste ha många människor som har det här. Och hur lär man ut det här? Hur ser vi till att vi har massiva mängder människor som själva vet vad de drivs av? För det är det enda stället du kan hitta tillräckligt mycket energi för att kunna vara relevant i den här världen. Och sen vara intresserad av att experimentera där. Och så någonting som jag tänker så här. Här har vi ett uppdrag att ändra hela Sverige. Att tycka om att misslyckas. Att misslyckas igen och igen och igen. Och tycka att det är kul. Därför att det är så vi kommer att kunna komma framåt. Det är så vi kommer att hitta alla de rätta svaren. Och då får man inte vara rädd för att misslyckas. Det här är anledningen till att jag förra året när jag fick tillfälle att prata här pratade om just Maker-rörelsen. Det här är varför jag tror att Maker-rörelsen är viktig på riktigt. Inte för att Maker-rörelsen är ett hypat begrepp. Inte för att det handlar om häftig teknik. Det gör det i och för sig. Och det är ju jätteroligt. Utan därför att vad Maker-rörelsen i grunden är, det handlar ju om do it yourself. Det är till sin själva natur ett kontext där allting handlar om vad vill du göra? Ställ din egen fråga. Identifiera din egen uppgift. Identifiera din egen fråga. Vad är det du behöver för att lyckas? Sourca allt. Hitta alla du behöver för att hjälpa dig att lyckas med det här. Den kunskapen, de personerna, ta hand om det. Få erfarenheten av att ha skapat någonting själv. Som du hade den idén med de här tekniska materialen. Samtidigt som du har lärt dig, oavsett om vi snackar om att det var musik möter fysik eller slöjd möter språk. Alltså i Maker-rörelsen så kan ju alla de här sakerna mötas. Och framförallt det som händer när man får de här erfarenheterna. Det är att man får en personlig erfarenhet av vad det är att vara överordnad teknik. Jag tror inte att det kan finnas någon som har erfarenheter av att vara en maker som känner att teknik är saker som kommer som ett hot och så här, trycker ner en i skorna. Utan att det är ett material som man kan använda, som man ska ha måttlig respekt för och som man skapar grejer med. Därför tycker jag att det är viktigt att vi ska ha maker-rörelsen in i skolan. Och därför är jag glad när jag ser att det också händer på ganska många ställen. Så vad gör skolan då? Om vi börjar där. Men skolan gör ju ganska mycket. Alltså i alla fall i mitt flöde finns det massor med personer. Per sitter där. Vi vet att Karin Nygård pratade igår. De ligger bakom Therese Raymond, Stefan Paulsson på Skolverket, all omvärldsbevakning. Alltså det bubblar ju jättemycket. Det finns jättemånga intressanta initiativ som händer. Som det här, hacka läroplanen. Alltså tolka läroplanen så att man förstår hur den kan användas för att verkligen få tillgång till och lära ut alla de här sakerna som man ser är viktiga. Eller en massa resurser även ur ett svenskt perspektiv. Där lärare själva utbildar varandra och sig själva. Skapar allt det material de behöver för att kunna hitta bättre och bättre verktyg med bättre och bättre arbetssätt. Verktyg som behövs för att göra det enkelt att kunna göra sin undervisning forskningsbaserad. Det här tyckte jag det gjorde mig alldeles lycklig när jag såg det. Möjligheten att få lägga upp sitt material och få det peer-reviewat eller att bidra med andra och hålla sig uppdaterad på vad den senaste forskningen säger. Eftersom det ju faktiskt går ganska snabbt där också. Och den här möjligheten. Till och med i Sverige har vi faktiskt Sollentuna, Kungsbacka, Göteborg, ett par olika städer som har fått pengar av Vinnova för att gå före och integrera det maker-perspektivet i sin skolmiljö och i sin undervisning. Faktiskt har det gått så långt att till och med KI numera bryr sig och är aktiva i MOOCs på den internationella plattformen edX. Och resultaten finns i form av ganska många solskenshistorier. Jag hoppas att några av er var med och lyssnade på Gustav igår. Som berättar om när han ruttnade på att Skolverket inte fixar en vettig webb för att kunna välja skola. Så han fixar den själv 4 månader innan Skolverket kom loss. Och den blev väldigt bra. Så det är sådana fantastiska historier. Så det betyder att det är, nu tror jag att utmaningen handlar om det här. Att skala det. Det händer, men hur kan vi se till så att det händer mer och så att det händer i större skala? Därför att
Det handlar ju inte bara om den här konkurrenskraften. Det handlar ju också om att kunna vara en demokratisk medborgare i den här tiden som är så tekniksaturerad. Hur många av er kommer ihåg det här direktivet som kom från EU-domstolen i år om the right to be forgotten? Hur många av er tyckte att det var sopenkelt att sätta sig in i den och så här ha en åsikt om hur det borde vara? Inte så många. Är det någon av er som tror att vi kommer ha mindre av den typen av policyfrågor framöver? Är det någon av er som tror att den här typen av policies kommer att påverka oss mer framöver? Det här är ju anledningen till varför det är så fruktansvärt viktigt att få det här överordnade perspektivet. Att få de här grundkunskaperna och ha det här förhållningssättet. Inte bara konkurrenskraft, också för att det är en demokratifråga. Och vi ser att skillnaderna ökar. Och den enda trösten är så här, nej, det handlar inte bara om skolan. Det är det vi ser överallt. Jag jobbar mot näringslivet. Om jag ska ge min bild av skillnaden mellan styrelser i olika bolag idag så ska jag säga att det skiljer ju minst 5 år i vad ska jag säga, digital mognad mellan olika ledningsgrupper och olika styrelser. Så de här liksom, skillnaderna i var man är, de finns ju överallt just nu. Men en av mina funderingar är så här, hur kan vi få det här att skala? Det är jag verkligen intresserad av att ha en diskussion kring. Den andra saken som faktiskt är min oro, det är att man tror att det här är en skolfråga. Jag hörde faktiskt någon säga till mig för ett tag sedan, ja men det är jättespännande när du pratar om alla de där grejerna. Visst är det väl kanske så att den unga generationen, de är ju liksom mer lämpade för allt det här än vad vi är. Men det handlar ju om dig. Det här handlar ju om mig. Det händer ju nu. Jag ska jobba i 30 år till. Alltså 30 år, då har ju liksom minst 50% av de här jobben försvunnit. Det är ju jag som måste ha det här förhållningssättet. Och i ärlighetens namn så är jag mycket mer orolig för mig och dig som är i min ålder än vad jag är för ungarna som ändå liksom växer upp i det här just nu. För vi är ju uppfostrade och inympade ett socialt kontrakt som såg ut så här. Om du skaffar dig en bra universitetsutbildning, då har du en trygg medelklasstillvaro framför dig. Och jag bara så här, läs det finstilta i det avtalet, för avtalstiden har gått ut nu. Det är inte sant längre, det är inte sant för oss ens en gång. Och det är viktigt att förstå. Och om vi inte gör det, vad blir konsekvensen? Den ena konsekvensen är att det är farligt för oss som individer, det är farligt för de organisationerna vi jobbar i. Den andra konsekvensen, det är att vi är ju ändå bara i egenskap av att ha åldern inne så att säga. Vi har ju makt. Det är ju vi som fattar beslut nu som kommer att påverka inte bara skolan utan liksom hur vi riggar hela samhället. Och om det är någonting som jag har börjat tro nu så är det att det är inte politiker som driver den här utvecklingen. Det är vi, sorry, men så är det. Det krävs opinion för att det ska hända någonting. Det är alla svåra röster och inställning till det här som kommer att avgöra vad vi klarar av. Och då är det viktigt för mig att vi också tänker på det här då. Om det nu är så att vad vi människor bidrar med för värde förändras och det ställer högre krav. Och mer av det som vi gjorde tidigare automatiseras. Om vi accepterar det så måste vi också fundera på den andra parametern som handlar om var det skapas jobb. Den handlar om efterfrågan. Det var ju det som var liksom svaret till varför efterfrågan inom jobben inom textil totalt sett ändå växte, eller hur? Var kommer vi att se ökad efterfrågan framöver? Ja, nu pratar jag på temat vi hoppas att en industrikansler ska rädda Sverige. Tror vi att efterfrågan kommer att öka här? Kommer vi att se en kraftigt ökande efterfrågan på mera kläder, flera bilar, mera prylar? Gå till dig själv, hur mycket mer vill du ha? Eller tror vi att den efterfrågan, den håller på att bli lite mättad? Att vi har börjat efterfråga andra tjänster som gör att vi har mindre av det och ändå bekvämligheten. Det är ju det som hela collaborative sharing, jag vill inte ha en bil längre, jag vill bara ha tillgång till en när jag än behöver den, handlar om. Vi kommer att efterfråga mindre av de här grejerna. Vad kommer vi att fråga mer om? Hur många av er har ett betalt LinkedIn-konto idag? Kostar det några hundra spänn i månaden ändå? Det är en ganska saftig investering. Om jag skulle fråga er så här, om jag hade frågat er för sig 7 år sedan, skulle du vilja lägga 400 spänn i månaden på att se vilka människor som tittar på din CV online? Hade du sagt så här, är du knäpp? Jag vill inte ens ha mitt CV online. Varför ska de titta på det? Och nu är det så här, ja, det är klart. Eller Minecraft eller så.
Alltså hela det här området som jag är rädd för att hela vår generation just nu ses som någon form av hopp och lek. Ja, ja, ungarna, de köper lite Minecraft. Och det är klart att det är lite läskigt. Alltså jag vet inte riktigt hur mycket pengar vi lägger på iTunes längre. För det är väldigt mycket 9 spänn, 9 spänn, 28 spänn och små grejer. Men jag menar, det är ändå där, va? Det är underhållning, det är tv, det är lite spel. Det här är det området där vi bara just har börjat skrapa på ytan av efterfrågan. Där vi bara har skapat de allra, allra första exemplen på vad det kan vara som vi som mänsklighet skulle vilja ha och konsumera. Den här spelhalvan, det är spelhalvan på potentiellt sett oändlig efterfrågan och därmed gigantisk tillväxt framöver. Men vi pratar inte om det. För vi pratar om hur vi ska rädda industrin med ännu mera robotar och bättre AI. Så här ser jag på det. Vår värld har en digital dimension. Jag tror att det är nyttigt att tänka på det i de termerna. Vi har kvar vår värld av atomer. Vi har också en dimension av bitar. Vad vi behöver bestämma oss för att göra är att använda den digitala dimensionen av bitar för att öka värdet på varje enskild grej som finns i världen av atomer. Vi ska konsumera färre. Men vi ska betala mer för dem och använda dem under längre tid. Oavsett om det handlar om kläder, eller bilar, eller fastigheter, eller mat. Den andra saken som vi ska göra, det är att vi ska maxa digital konsumtion. Här kan vi göra hur mycket som helst. Jag tycker nästan inte ens att det finns någon dålig digital. Ja, det kan jag säkert titta på någon, men ni vet. För att här kan vi skapa väldigt mycket hållbar konsumtion. Energifrågan för servrarna är trots allt betydligt lättare att lösa än det de här ställer kraven på. Så här skulle jag vilja summera min föreläsning. Jag hoppas att vi är överens om det här. Nu ska vi se. Jo. Dagens, inte morgondagens. Dagens konkurrenskraft för länder, företag, organisationer och individer stavas innovationskraft. Jag hoppas att du går hem med den och funderar. Har jag hittat min mission? Har jag min drivkraft? Gillar jag att misslyckas? Information är vår tids olja. Det är information vi bygger alla de här grejerna på. Det kan vi ha en annan diskussion om. Men vi måste börja förstå att information är infrastruktur. Vi får inte bara slarva bort den här oljan och ge bort den och låsa in den. Och misslyckas. Vi måste se till att den här finns tillgänglig. För det är det som vi bygger tillväxten på. Därför att det är digitalt som är framtidens efterfrågan. Det är där framtidens jobbtillväxt finns. Och det är där vi verkligen kan göra skillnad. Tack så jättemycket. Gud vad härligt. Jag ska snart öppna för frågor ifrån er. Så beväpna er. Men jag måste fråga dig först. Igår hade vi en keynote från Cory Doctorow som bland annat har sagt att if you want to double your success rate, you have to triple your fail rate. Mm. Vi har hört Anders prata om värdet i misstagen och du lyfter också fram det, att knuffa sig så att felen händer, att man gör misstag. Men hur skapar vi en organisation där det är okej? Alltså hur får vi till stånd en attityd där vi faktiskt betraktar misstagen som segrar? Ja, det är ju en jättebra fråga. Jag tänkte att du skulle knäcka den. Ja, men jag tänker faktiskt så här, en ganska enkel sak, det låter ju hemskt, men när dricker vi champagne då? Alltså, vad sätter vi spotlighten på? Mm. Om vi alltid bara låter framgångssagorna glänsa och vi alltid låter de som lyckades med någonting vara hjältar, då föder vi inte den kulturen. Men om vi ser till att ge de mest rungande applåderna, locka upp människorna som ska berätta om vad de misslyckades och vad de lärde sig av dem. Då tror jag att vi i alla fall är på väg. Liksom. Mm. Den kulturen du pratar om, som hackerkulturen, makerspace, där finns ju också en i startupvärlden att man har sådana här fail meets där du helt enkelt bara träffas och lägger dina misstag på bordet. Och så. Och det är ju det handlar om. Ja. Och det är att skapa de arenorna och säga att misstagen är jätteviktiga. Mm. Se till att de tar plats så att de får cred. Vi försöker faktiskt systematisera det där lite grann i Helsingborg också. Vi har definierat om hur vi gör riskanalyser.
Vi försöker, när vi funderar på någonting vi ska göra, så börjar vi med att se till att minska risken. Så att istället för att prata 3 år så pratar vi 3 dagar. Istället för att prata 3 miljoner så pratar vi innevarande budget. Och istället för att köpa in tjänster så ser vi vad kan vi göra själv. MVP, Minimal Viable Product. Vad är den minsta beståndsdelen vi kan skapa för att testa om det här är bärkraftigt? Det är det första vi gör. Sen sätter vi oss ner och tittar vi på det här, så säger vi, men om det här ändå går åt pipan, kommer någon att dö? Just det. Och det är ju liksom, det är, vi behöver den failsafen i alla fall i den kommunala världen. För det finns områden där det kan gå åt pipan. Så att det kan vara en showstopp och så. Där kan vi säga stopp. Den andra frågan vi ställer oss är, om det här går åt pipan, kommer någon att få sparken? Och är det så att vi tangerar en känsla av att ja, här skulle någon kunna få sparken, då är det ju ett utmärkt tillfälle att ta den här frågeställningen tillbaka i organisationen och säga liksom, varför skulle vi kunna tänka oss att ge, eller varför finns det en oro för att få sparken om det här skulle gå åt pipan? Det väcker så många. Jag har hört dig berätta om det förut och jag tycker att det är jättebra, och det är man också, riskminimering handlar ju om fail, men fail fast and often. Alltså det är ju grundprincipen att man inte gör de här stora projekten. Sen var det ju väl Anders som pratade om det här, att vi också går vilse i att vi har så stora egon. Alltså jag tror att vi dessutom ofta tänker helt fel på vad misslyckande är. Mm. Det var inte så länge sedan som det var failsafe som IT-chef att köpa in SAP, för det kunde man aldrig få sparken för. Och liksom, ja, konsekvensen av det har vi sett både en hel del av, om jag säger så. Ja. Och i den här världen är det påfallande ofta Microsoft som är den. Ja, nej men så det är väl den ena grejen. Men jag bara tänker så här att det är väl det jag menar med maker-kulturen också. Alltså det är ju få av de grejerna man gör som blir precis så där som man kanske vill att de skulle bli. Men om man har ofta haft många små misslyckanden på vägen innan det överhuvudtaget blev någonting. Ja, mycket innovation har ju dessutom kommit till som en hoppsan. Så ja. Det var inte alls det man hade tänkt göra, men oj, kolla här, vad god den här sillen blev när den fick ruttna. Typ. Nå, frågor ifrån er. Där framme har vi en fråga. Det är väl Niklas från Helsingborg dessutom? Ja, det stämmer. Fast i den här frågan är kanske mer privatpersonen. En älsklingsfråga. Där jag har en uppfattning om att avskaffande av skolplikten skulle vara förmånligt till förmån för att inskaffande av, att införa lärarrätt. Vet du vad? Jag läste så sent som igår. Det finns en barnpsykolog som heter Jesper Juhl som släppte en politisk essä där han just tog upp att det är intressant att vi har riggat systemet så att vi straffar barn in i skolan. Och vad gör det med vår mentala inställning? Jag har inte funderat på exakt den frågan, men jag kan säga så här, vi vet ju att det finns kopplingar mellan hur man uppfattar anledningen till att man är i skolan och alltså avhoppningsfrekvens helt enkelt. Så det låter ju intressant ur mitt perspektiv. Om skolan inte lyckas förklara varför den är relevant alls, så har vi ett problem i vilket fall, som vi ser. Men många av de exemplen du tar, det är ju personer som inte avslutar skolgången och uppenbarligen har varit framgångsrika. Så att... Ja, men, och det är också den grejen att vi får ju inte, hela syftet med skolgången har ju lite förändrats, för nu måste vi dessutom hålla på hela tiden. Och jag tror att en sak som också måste förändras, det är ju värderingen av examen versus den kunskap man har. Det fanns ett annat citat som jag inte tog med här som var så här: companies no longer care what knowledge you have, they only care what you do with it. Alltså lite så, ett helt annat fokus. Om inte annat så är ju skolplikt ett sjukt öppet ord. Där har vi nästa fråga, tror jag. Men jag tror att det som skrämmer är samhällskontraktet. Man vill ju nog gärna ha kvar det i många led. Niklas Melin från Netport Science Park. Tänker på en diskussion igår som handlade om datorklubben, lite makerkultur och att det är dominerande killar där. Vad har du för take på hur riggar man de här grejerna? Vad är det för frågor? Vad är det man bjuder in till för att få en jämnare könsfördelning? Men det finns ju jättemånga som är bra. Geek Girl Meetup är väl ett bra exempel. Alltså så här att jag höll på att säga, det är väl lite som med kvotering, att vi har ju en utmaning att det automatiskt kvoteras in män om vi inte gör någonting åt det, lite så, utan att, och jag tror att det är lite samma här, att det mönster som vi ser att det automatiskt blir kill-separatistiska kontext väldigt ofta, och vi vet att det blir ganska bra resultat ofta om man fixar ett tjej-separatistiskt kontext där vi står just nu. Det är väl ett sätt. Sen tror jag att det finns, prata med dem som jobbar i Geek Girl Meetup. Jag tror att de har jättemånga erfarenheter. Sen kan väl jag stå och prata mig varm för pappors betydelse för tjejers teknikintresse. Men det är en annan fråga.
Kan du säga någonting om mångfaldsfrågan i ett bredare perspektiv också? För att det är ju ofta så att det är väldigt... Och då kan min kommentar, en reflektion som jag gjorde häromdagen, det var jag stod på scen i Good Morning eller någonting, och det var jättehärligt, för det var faktiskt en majoritet kvinnor, det fanns också män på scenen, och någonting som vi faktiskt var överens om. Ingen kommenterade det. Samtidigt som jag tror att många faktiskt tänkte tanken, men det var så här, nu är vi överens om att vi inte kommenterar det. Vilket betyder att någonstans på den skalan, jag ser också att det är många, många fler kvinnor som, om vi bara tittar internetdagarna nu, så är det ju intressant. Och det betyder att eftersom de här frågorna nu har blivit så samhällsrelevanta, tror jag, att de inte uppfattar, alltså vi förstår att det inte är teknikfrågor längre, så blir det automatiskt mer inkluderande, fler människor känner att de får plats. Men det som jag saknar är ju ett bredare klassinklusion faktiskt, för att det känns väldigt så här medelklassigt smalt, och bakgrunds, alltså överhuvudtaget, så att genus känns ju nästan på banan snart, men det finns ju många andra perspektiv som är jätteviktiga. Klass, och där, etnicitet, ålder, För det innovation... Och där har vi faktiskt bra förutsättningar i Sverige i egenskap att vara det enda europeiska landet som tar lite ansvar för människor som behöver komma hit. Så tror jag att vi borde kunna ha bra förutsättningar. För det är ju så, innovationen som du pratar om, den drivs ju ofta av att man vill lösa ett problem. Ja. Och eftersom problemen ser olika ut för olika grupper, så får vi ju ett underskott på problemlösande i vissa grupper om vi inte... Och vi vet också att när vi går in och försöker lösa andra människors problem, så kan det bli allt så välvilligt och ofta helt fel. Hade vi en fråga där? Nej? Du viftade innan, eller hur? Jag har inte... Du säger för mycket. Bara du inte säljer någonting, så kommer vi inte att klippa av micken. Nej, jag jobbade för skolan under ett par år, 2008 till slutet av 2013. Och kan prata alldeles för mycket om det. Och där blev det mycket digitalisering och medier i skolan och bla bla bla. Mycket. Men en sak ska jag hålla mig till, och det är nog lite det att ledarskapet på olika nivåer i skolvärlden, kanske gäller även för andra världar, att just den här personen som du pratar om att man söker, jag tror inte att det är riktigt den bilden många som sitter på ledarskapspositioner, det är inte de personerna man letar efter, för man letar efter någon som är ganska smidig och enkel och in i teamet, och inte en person som mig till exempel, som är jobbig att ha att göra med, för att man vill förändra saker. Så att, det gör ju att jag lämnade skolans värld ett tag. Så att där tror jag det kan vara intressant att titta på ledarskap och vad man har för visioner och kunskap rent bland de som ska rekrytera. Det tror jag var bra att du tog upp det. Jag tycker att det var en bra reflektion, för det är inte så att jag menar att alla, det var någon där bak också som ville säga. Det är inte så att jag tror att det ser ut så, utan nu var det mer liksom de företag som just nu driver tillväxten har ett sätt att vara. Liksom. Sen tror jag att vi kan ju bara gå till oss själva som föräldrar, om vi inte hela tiden ska problematisera elsewhere och säga hur uppriktigt intresserade är vi av tuggmotstånd. Och att det är viktigt att bottna i det. Och det gäller ju alla oss som är ledare, företagsledare, mellanchefer, oavsett vad. Det är därför jag försöker säga, jag tror att det viktigaste utmaningen är att vi behöver förändra oss, inte att vi behöver titta på alla andras behov av förändring. Och du menar, där finns det något enkelt recept för att lösa det här? För att fler ska våga anställa de här, ska vi kalla dem fritänkarna, problemlösarna, innovatörerna? Men det var någon har ju anställt dig. Berätta du. Ja, men vad tror du var anledningen till att de vågade? det finns bara en... Jag är den som håller mig borta från anställning. Ja, nej, det finns bara en sån statsdirektör som den i Helsingborg, och bara en sån kommunikationsdirektör som den i Helsingborg. Men de är ju inte ensamma. Alltså, det tittas ju på det naturligtvis, och det är väl också någonting när man ska säga att kanske så här riskanalysen igen. Va? Det gick att plocka in en fritänkare, en vildhjärna, och ingen dog. Nu har jag i och för sig ett år kvar, så vi vet inte riktigt, men Fler frågor från er. Där är det någon. Ja. Där bak först kanske, va? Hej. När nu tekniken och algoritmerna tar plats på många fler ställen och kommer fatta beslut som påverkar medborgarna, hur jobbar man med att få medborgarna att känna en tilltro till de här systemen och en tilltro till att de faktiskt gör vad de sägs göra? Det måste bevisas. En sak som jag ofta skulle vilja säga är så här, låt oss undvika att romantisera hur det var förr.
Så som kommer nu en släkt där de liksom bodde i ätter och det var kallt och det var Norrbotten. Och så här. Det var mycket som absolut inte var bättre för. Jag är inte säker på att så här, mänsklig myndighetsutövning självklart har varit bättre. Algoritmer kommer att göra fel, algoritmer gör redan fel, det kommer att hända grejer. Det var någon kille i USA nyss som fick sitt körkort automatiskt indraget för att en algoritm tyckte att hans ansikte var tillräckligt lik någon annan som hade fotats körandes alldeles för fort. Så absolut kommer sådana saker att inträffa, precis som det inträffar misstag i mänsklig myndighetsutövning. Så att jag skulle väl bara vända tillbaka frågan. Liksom, hur överhuvudtaget sätter vi? Det är ju att det måste bevisas vara tillräckligt bra och att man gör något när det blir fel. Mm. Feedbackloopar kommer att vara viktigt. Det är väl en sån allmän... ju mer av det här extrem individualiserade och datadrivna, desto viktigare att vi tittar på hur feedbacklooparna funkar. Ligger det inte mycket personligt ansvar i det här också? Att själv ta ansvar för sin relation till de här maskinerna. Att bestämma sig för att ta reda på hur de fungerar och vad jag kan göra om de inte fungerar. Precis som i mycket annan utveckling. Vi kan inte bara förlita oss på att någon annan ska fixa och göra. Men om vi sätter ett myndighetsperspektiv då är vi ju de facto lite mer utsatta. Så att det är väl en beroende på good kontext. Point. Fler? Eller står det bara kaffe i pannan på er nu? Ja. Då gör vi så här att vi överräcker lite choklad till dig också, Darja. Och så får du en varm applåd. Tack så jättemycket. Tack så mycket.